Anmälda i debatten avslutat. Svaret är ja. Kammaren övergår till att behandla socialförsäkringsutskottets betänkande 10. Nya regler om uppehållstillstånd för forskning och studier inom högre utbildning. Första anmälda talare är Katarina Brännström, Moderaterna, som har ordet för anförande. Varsågod. Tack, herr talman. Jag ska börja med att yrka på reservation nummer 2. Vi har de senaste åren kunnat få läsa om utländska forskare som utvisas från Sverige på grund av något litet misstag, ofta av administrativt slag. Nyss fick en doktorand rätt mot Migrationsverket som ville utvisa honom för att han hade forskat 6 månader i ett amerikanskt labb. Ett annat exempel var en forskarstudent som fick utvisningsbeslut vars forskning försenades på grund av att en tredje part inte levererade resultat i tid. Självklart ska det vara ordning och reda i all hantering av uppehållstillstånd, men tyvärr verkar det lättare att utvisa seriösa forskare än förhärdade brottslingar för Sverige. Det här måste vi ju ändra på. Sverige ska alltid vara ett attraktivt land för välutbildade, för forskare och för studenter som seriöst vill satsa på en framtid i Sverige. För Sverige behöver verkligen den här kompetensen. Det är faktiskt obegripligt hur stelbent det nuvarande regelverket är och hur stelbent Migrationsverket ser på forskares eventuella små misstag som slår direkt och de riskerar utvisning. Herr talman, det är bra att regeringens proposition nu kommer med förslag som förbättrar regelverket. Den här propositionen tillkom då man ska anpassa svensk lag till ett EU-direktiv. Det innebär bland annat att man förlänger tiden för när man får söka jobb från 6 månader till 1 år efter avslutade studier. Man ska också kunna växla och åka mellan EU-länderna och bedriva studier och forskning där. Det ska bli lättare att söka arbete, att få starta eget och också att få praktik i Sverige. Men det kan fortfarande vara problem att få permanent uppehållstillstånd efteråt. Vi menar att det är rimligt att ändringarna i utlänningslagen utvärderas, att ändringarna som genomfördes 2014 för utomeuropeiska studenter, forskare och deras medföljande för att se vad är det mer vi behöver göra. Vi moderater menar att regeringen bör återkomma med förslag på ytterligare åtgärder som gör det lättare och möjligt för fler forskare att få stanna och arbeta i Sverige. Man ska kunna fullfölja sin utbildning och senare kunna arbeta och bidra med sin kompetens. Tyvärr finns det fortfarande vissa tveksamheter och det vore ju olyckligt om Sverige missar ovärderlig kompetens på grund av våra egna snåriga regler. Tack! Tack! Ordet för anförande går till Jonas Andersson i Skellefteå, Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr talman, för att voteringen inte ska bli så lång så börjar jag med att yrka bifall endast till reservation 1. Ärade ledamöter, Sverige ska vara en kunskapsnation med högre utbildningar, forskning i världsklass. Och kring det målet så tror jag faktiskt att alla ledamöter här inne idag kan vara överens. Och låt mig börja med att tacka regeringen för en proposition som går i rätt riktning. EUs medlemsstater får mer likartade villkor för att kunna konkurrera om studenter och forskare. Och lagarna samlas på ett sätt som gör det enklare att få överblick. Reglerna för praktik och au pair-arbete har blivit tydligare och det är förstås jättebra. Det ska vara ordning och reda i migrationspolitiken. Och varför inte börja inom det här området då? Men som ni alla vet, även om saker som är bra kan alltid bli bättre. Och tyvärr så är det så att regeringens förslag öppnar upp kryphål för fusk, men även olyckliga risker för den som kommer till Sverige. En utlänning behöver enligt förslaget enbart visa upp att man har ansökt om en heltäckande sjukförsäkring. Inte styrkt att man verkligen har en. Så
vad händer då om man har kommit till Sverige? Om man väntar på besked om försäkring och så drabbas man plötsligt av en brusten blindtarm. Ja, det innebär naturligtvis en stor ekonomisk risk för individen. Och samtidigt en risk för ytterligare belastning på den svenska välfärden och den svenska sjukvården. Och det här kan förstås också innebära att när uppehållstillståndet ska förlängas så uppfyller man inte kraven. Man får avslag om man utvisas i enlighet med regelverket. Oavsett hur väl man har presterat och oavsett vad man har tillfört kunskapsnationen Sverige. Och herr talman, är det någonting som vi inte behöver mer av så är det kompetensutvisningar. Och det här skulle gå ganska lätt att åtgärda. Genom att helt enkelt ställa krav på en styrkt heltäckande sjukförsäkring redan vid ansökningstillfället. Och nästa viktiga fråga, den kanske är ännu mer principiellt viktig. Vi menar att svensk välfärd rimligtvis inte ska tas för given av utländska medborgare. Idag och även med regeringens nya förslag så fungerar det inte så. Om den utlänning som flyttat till Sverige planerar att stanna längre än ett år, ja, då kan man betraktas som bosatt från dag ett. Och betraktas man som bosatt, ja, då innebär det ju att man inte behöver någon försäkring alls. För den står ju svenska skattebetalare för. Herr talman, kan betraktas som bosatt, sa jag. För av erfarenhet så vet vi ju att olika myndigheter tolkar lagar och bestämmelser på olika sätt när utrymme ges. I det här fallet kan det till exempel uppstå en situation där Migrationsverket säger att du kan folkbokföra dig och ger dig uppehållstillstånd även utan sjukförsäkring. Men Skatteverket ger avslag. Då står en utlänning på svensk mark med giltigt uppehållstillstånd utanför den allmänna sjukförsäkringen utan att det finns någon kontrollfunktion som fångar upp det. Och då innebär det, precis som jag nämnde tidigare, stora ekonomiska risker för såväl individ som samhälle. Svensk lagstiftning borde vara mer robust än så, mer genomtänkt än så. Och det är också någonting som Migrationsverket tar upp i sitt remissvar. Och självklart kan vi inte lösa hela grundproblematiken idag. Alltså principerna om vem som ska ha rätt till svensk skattefinansierad välfärd. Men vi kan faktiskt se till att ta åtminstone små myrsteg i rätt riktning. Herr talman, vi kan se till att tillsammans försöka se vad som kan komma runt hörnet inom alla delar av migrationspolitiken. Tack. Tack. Ordet för anförande går till Carina Olsson, Socialdemokraterna. Varsågod. Herr talman, jag börjar med att yrka bifall till socialförsäkringsutskottets betänkande Nya regler om uppehållstillstånd för forskning och studier inom högre utbildning och avslag på reservationerna. Det student- och forskardirektiv som Europaparlamentet och rådet antog redan 2016 är alltså ett direktiv som är bindande för Sverige. Och det är det som vi nu behandlar i vårt betänkande här som regeringen har lagt en proposition på. Och om inte en medlemsstat skulle genomföra ett direktiv då tillämpas ju det direkt eftersom det då är ett direktiv. Regeringen föreslår alltså nya regler för uppehållstillstånd, för forskning, studier inom högre utbildning, praktik med anknytning till högre utbildning, volontärarbete inom ramen för europeisk volontärtjänst och au pair-arbete samt ett uppehållstillstånd efter slutförd forskning eller slutförda studier. Dessa särskilda bestämmelser samlas i ett eget kapitel i utlänningslagen. Och utskottet anser att detta ökar tydligheten. Herr talman,
I likhet med regeringen vill vi lyfta fram vikten av att stärka Sveriges attraktions- och konkurrenskraft som kunskapsnation och destinationsland för utländska forskare, studenter och andra högkvalificerade personer. Och kan då konstatera att förutom föreslagna regelförenklingar lämnar regeringen förslag som underlättar för forskare och studenter att verka i Sverige. Bland annat föreslås en utökad möjlighet till rörlighet inom EU och förlängd tid med uppehållstillstånd efter slutförda studier, som vi har också hört till exempel Katarina Brännström från Moderaterna ta upp här också och se positivt på. Angående tillståndstiden vid uppehållstillstånd eller slutförd forskning eller slutförda studier delar utskottet regeringens bedömning att uppehållstillstånd bör beviljas för en tid av ett år. Utlänningar som kan komma i fråga för detta slags tillstånd är i regel högutbildade och eftertraktade på arbetsmarknaden, och även om de har vistats i Sverige en viss tid innan de börjar söka ett jobb eller starta företag kan det ändå ta tid att etablera sig i Sverige. Därför bör reglerna utformas så att de både lockar fler studenter och forskare till Sverige och underlättar för dem som har utbildats i landet att stanna kvar och arbeta här som anställda eller som företagare. 12 månader är därför en väl avvägd tid för att kunna etablera sig. När det gäller kravet på sjukförsäkring så innebär förslaget att tillämpningen överensstämmer med EU-blåkort och ICT-tillstånd och tillstånd för säsongsarbete. Enligt förslaget ska en utlänning vid vistelse som kommer att uppgå till högst ett år visa att hen har ansökt om ett heltäckande sjukförsäkring som gäller i Sverige för att beviljas uppehållstillstånd. Ett tillstånd kan återkallas om det under vistelsen här skulle framkomma att utlänningen inte har eller försöker att få en sjukförsäkring. Och det är också så att man ska kunna visa att det kommer också vara tillräckliga medel för att man ska också kunna få ett uppehållstillstånd och tillståndstiden att täcka kostnader för sin återresa för att beviljas uppehållstillstånd. Herr talman, den här lagändringen den föreslås att träda i kraft redan 1 januari 2020. Så därför är det också viktigt att vi tar beslut här idag så att det också kommer att gälla den här lagstiftningen och också att det är en tydlig signal till de forskare och studenter som vill komma och ha enklare regler för att man också ska kunna förstå innehållet i vår utlänningslag. Tack så mycket. Tack. Det finns inga ytterligare talare anmälda i debatten om socialförsäkringsutskottets betänkande 10 och därmed avslutad.